Dag 22 av att laga mitt knä. Idag har jag gjort banded knee extensions med ett lite tjockare band. Det kändes bra. Jag provar ju både då med båda benen samtidigt och med ett ben i taget. Jag gillar båda. Sen tränar jag intern och extern rotation av underbenet eftersom att främre och bakre korsbandet hjälper till att stabilisera mot det. Så jag tänkte att om jag tränar de rörelserna så kan jag få blodflöde lite mer exakt där jag tror att jag har skadat mig.